och välkomna till en ny vlogg. Idag så ska ni få följa med mig och min familj. Vi ska nämligen och fira min killes morfar som fyller 90 idag. Så vi ska iväg på ett hotell alldeles strax för att alla typ gäster, det är en ganska stor familj som ska samlas och fira. Så att jag är påklädd, ni kan få se min rätt casual outfit idag. Det är skinnjacka, en topp från Nina, ett par brallochinos och så ett par guldskor. Alltså kolla! Så att nu ska vi bege oss. Ni ska få se mina killar, mina söner, är så söta i skjorta båda två. Så att vi ska först åka och käka lite hamburgare. Så att ni får hänga med mig under dagen. Klockan är typ 12, så vi kör igång. Här kommer två av mina pojkar. Elvin? Elvin? Hej, är du söt idag? Ja, det var hans outfit för dagen. Jag ska hämta Liam som ligger och sover. Sen är det bara att vi ska bege oss in i bilen. Kolla så söt han är med skjortan. Nu har vi kommit fram till hamburgarestället. Alltså det här är ett hamburgareställe som ser ut som en lokal. Typ så här en fabrik. Här inne är alltså typ stans bästa burgare. Så nu går vi in. Toaletten. Så här ser det ut, alltså det är väldigt liksom, vad ska jag säga, retro style. Det är till exempel, ja men ni ser, tidningspapper. Ja, sinken ser ju lite speciell ut. Men ja, det är riktigt goda hamburgare här. Men jag äter ju som sagt inte kött här, så vi ska bara köpa lite hamburgare till Elvin som vill ha lite lunch. Sen bär av till hotellet där vi ska fira gubben som blir 90. Hotellet där vi ska celebrate lite grann. Vi står i trafikkön som vanligt. Vi har egentligen kommit hit, alltså det är så sjukt mycket folk. How many people are you? Inside? 100. Åh herregud, det är alltså 100 människor. Vi ska gå in och kolla. Abel, let's go inside. You go inside. Look. Okej, nu är det här alltså buffébord. Amma. Okej, det är sjukt mycket folk. 90. Mm. Hej Liam, har du hittat ballonger? Mm. Här har vi då alltså Liam. Elvin är där borta på gräsplätten. Han blev less allt folk där inne. Hej Elvin! Okej, okay, nu är det dags att kolla vad buffén har att erbjuda. Här har vi alltså kulturell injera, vanligt bröd,
Det här är typ såhär, covid, covid, what is this? Choco? Which one? This is choco? It's the same thing. Okay, this is the same thing. I mean choco, choco. What is it, a plant? It's a plant, I think. Det är någon sorts vegetarisk sak. Ja, här har vi då etiopiska såser. Covid, men det är det. What is this? I think it's toro. This is meat sauce. Ja, det är också köttsås. Det här är stekkött, potatis, spaghetti, lasagne, something. Här har vi friterad fisk och ris, grönsaker, och där har vi typ så här. Vänta, ska vi se. Här har vi lite sallad. Och det här är också kulturella maträtter. Kött, där är rått kött. Rått kött, stekt kött. Det är något så här kulturell ost. Så nu ska vi hugga in, och nu kommer Liam här. Mycket folk nu, så de blir lite gnällig. Kulturella köttet som de äter rått. Nu är det alltså dags, nu ska de skära tårta. Här har vi 90-åriga gubben. Äntligen i bilen, herregud, det var så sjukt högljutt där inne. Festen fortsätter, men vi åker hem för att barnen, det är ganska jobbigt att gå runt och bära på dem, och det är liksom inte som barnanpassad miljö. Så nu drar vi hem, vi funderar på att ta lite take away food och sen landa i soffan. Så vi ses på en stund. Hej hörni, vi hann precis komma hem, men då visade det sig att vi har glömt mjölk. Och utan mjölk så kan vi inte leva. Så nu är jag på väg till butiken och ska handla lite mjölk. Jag är så sjukt jäkla slut alltså. Så det hade ju liksom varit skönt att bara kunna få landa hemma. Men istället så ska vi ut i leran. Dit jag går nu, det är bara en sån här liten närbutik. Det är inget liksom stort supermarket. Men de har det som man kan behöva. Det är väldigt nära vårt hem, så det är perfekt. Här är det. Här ska vi se, vi ska ha lite, det här är min och Getis favoriter. Dessa kola fyllda med choklad. Så tänkte jag ta en choklad, jag tänkte baka en kladdkaka idag. Det här blir bra. Sådär, nu är jag färdiga. Det tog typ så här 3 sekunder att handla. Det var bara jag i butiken och väldigt nära vårt hem, så att hem igen. Så där, ska jag utvärdera själva festen som vi var på, så kan jag säga att det var jättetrevligt. Alltså det var så mycket släkt. Han fyllde ju 90, så att han har ju en hel del barn. Så att det var sjukt mycket folk och det var väldigt högljutt, så att det var inte jättepassande barnmiljö. Men det var väldigt trevligt och det var väldigt fint arrangemang. Det var liksom hans söner och dottrar.
Så höll tal och liksom, det var fotografering, alltså vi, ja men som ni såg, vi skärde ju tårta och det var, ja men det var jättetrevligt. Jag tror att det var en bra grej liksom för till exempel Liam och Elvin när de växer upp och blir stora och vill fråga liksom, vem är min morfar, mormor, bla bla bla, då får de se liksom. Så att det var kul. Men jag är helt slut, så ska jag faktiskt baka en dessert till ikväll. Det blir någon sorts kladdkaka med glass som vi har köpt. Så att... Alltså, nu har jag bytt om till hemma mjukiskläder. Och nu tänkte jag att vi ska baka en kladdkaka. En speciell en. Jag har lite planer på att göra den extra god. Och jag har googlat ett basic recept på kladdkaka. Så tänkte jag att jag ska fylla den med lite liksom chokladcrunch. Tänkte även att jag ska testa lägga i de här cola godisarna som jag och GT tycker är så goda. Jag tror att det kommer bli en supergod kladdkaka. Men eftersom att jag kan trolla på YouTube, så tänkte jag att jag gör det. Innan jag drar igång och börjar baka, så måste jag bara visa er hur ekologiska våra ägg är. Alltså kolla, det är liksom äggskit eller vad det är. Nej, hönsskit höll jag på att säga. Och det är liksom spån från där hönorna har legat och värpt äggen. Så ekologiska ägg använder vi. Hokus pokus filiokus. Voilà, en helt färsk kladdkaka. Alltså gud så gott. Så där har ni, här har ni kvällens dessert. Typ en godiskladdkaka med glassnamn. Nu ska jag ge min kära kille. Ska han vår bror smaka och se vad han tycker. Alltså, Liam. Liam. Hej. Det är fint. Alltså hörni, vet ni hur gott det här var? Getty, how did you like it? It's good? Alltså det är så himla gott. Alltså det gjorde verkligen. Det gjorde verkligen. Så mycket, jag har lite choklad i. Och den här kolan. Gjorde det riktigt smaskigt. Nu ska vi se på lite serier. Jag tror att jag ska avsluta den här vloggen här nu. För jag har nog inte så mycket annat roligt att uppdatera. Typ hej, nu tvättar jag bort sminket. Ja. Ni fattar. Så att jag får säga så jättemycket tack för att ni tittar på den här vloggen. Och kommentera gärna om ni har några funderingar eller så. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att ge mig tumme upp om ni vill det. Puss på er. Ha det bäst. Hejdå.